Hög på svamp mot depression. Idag äter mer än en av 10 svenskar antidepressiva medel. Kan magiska svampar vara det kontroversiella alternativet? Psilocybin är en psykedelisk substans som finns i magiska svampar. Där man har sett både snabba och långvariga effekter efter bara en enda dos. Och att det även är associerat med färre biverkningar relativt sett med etablerad behandling mot depression. Just nu så undersöker vi om psilocybin tillsammans med terapi kan hjälpa cancersjuka som har drabbats av depression. Och behandlingen äger rum på psykiatrisk mottagning där alla deltagare får inta en kapsel med psilocybin som är framställd på labb. Hur skulle ett ämne från magiska svampar som ger en tripp med hallucinationer kunna hjälpa mot depression? Jo, psilocybinet verkar öka hjärnans förmåga att bilda nya kopplingar mellan hjärncellerna. Förändringen i hjärnan antas kunna bryta negativa tankemönster och hjälpa till att riva upp inrotade beteenden och komma ur gamla spår, vilket kan vara särskilt värdefullt vid depression. Här har vi alltså behandlingsrummet. De allra flesta väljer att starta i sängen. De får en ögonbindel. En del vill ha den genom hela dagen, andra väljer bort den helt. Innan själva doseringsdagen så får deltagarna träna i att koppla på det observerande jaget och blicka inåt. Notera och nyfiket utforska vad man känner och upplever och ser. Stig på. Så om du stannar här en sekund bara så kommer jag sätta 2 elektroder på din arm och 2 i handen också. Forskarna skannar hjärnorna på alla deltagare både före och efter behandlingen med psilocybin. Skanningen kan visa om behandlingen har bildat nya kopplingar i hjärnan, men man vill också via skanningen och andra prover försöka förutsäga vilka som svarar bäst på en sån här behandling. Så då skjutsar jag in dig i tunneln och så pratar jag med dig i hörlurarna innan vi sätter igång. Jo, men så här tar vi både strukturella bilder av hjärnan och vi gör en del funktionella mätningar också där man tittar på nervaktivitet. Så vi ser hur funktionella nätverk i hjärnan förändras efter den här typen av behandling. Vi är bland de första som undersöker om just synaptisk densitet ändras efter behandlingen. Och det här är en form av neuroplasticitet, det vill säga hjärnans förmåga att ändras och anpassa sig. I tidigare djurstudier har man sett att det sker en förändring i just synaptisk densitet. Men man har inte tittat på just deprimerade människor. Så, här sitter jag. Här är en 3D-printad drake från en kollega. Den låg här på mitt skrivbord en dag, så det blir trevligt. Så tillräckligt höga doser av psilocybin kan under ett par timmar ge en förändrad tankeverksamhet, förändrad perception och känslor. Så fort deltagaren känner sig redo så hämtar vi kapseln. I och med att det är en dubbelblindad studie så har alltså vare sig deltagaren eller vi någon som helst aning om vilken dos som deltagaren erhåller. Den som sväljer pillret vet alltså inte om det är placebo eller en verksam dos psilocybin. Så gör man för att undvika att deltagarnas förväntningar medvetet eller omedvetet ska påverka resultatet. Den psykedeliska upplevelsen varar ungefär 4-6 timmar. Många förknippar ju psykedeliska substanser med dramatik och cirkus. Men den generella upplevelsen är att det är fullständigt rofyllt, kontrollerat och stillsamt. Vi kan se alla reaktioner från sorg till eufori till stunder där man är helt i sin egen lilla bubbla. Finns det några risker med den här behandlingen? Det finns en del risker med behandlingen och det är därför som vi undersöker den under kontrollerade kliniska former. Och det kan innebära en ökad ångest, men också rent kroppsligt att pulsen går upp, att blodtrycket går upp. Och för att minimera risken för att det skulle uppstå allvarliga biverkningar så screenar vi alla deltagare före behandlingen mot psykossjukdom och hjärt- och kärlsjukdom bland annat. Och under behandlingsdagen så finns det alltid speciellt utbildad sjuksköterska på plats som kan ge stöd men också medicin om det skulle behövas. Vissa talar om en psykedelisk renässans i och med den explosion som har skett inom forskningsfältet de senaste 20 åren. Och det blir extremt spännande för att följa utvecklingen för att se om det kan vara effektivt, vilka det kan hjälpa och om det till och med skulle kunna vara en likvärdig och kanske till och med bättre behandling mot depression än det som finns idag.